Ett bra sätt är ju att man snurrar, håller emot den. För de här de fungerar ju som en stämgaffel. Om du slår till här så får du en ton. Hallå, hallå! Tjena, tjena! Läget? Jo, det var fantastiskt bra. Ja, jag hinner bara härifrån så det bara rasslade till. Så ja. Du har gjort massor med grejer. Vad har hänt här sen sist då? Ja, det är lite allt möjligt faktiskt. Jag har bland annat börjat att titta lite på bromsar, stötdämpare. Vi har kränkt in alla däck ifrån fälgarna. Går ju då börja med att eka om och snygga till naven och allting. Det går rätt bra. Man får ta en bit i taget. Jag kan ju säga att jag gick ju till min vanliga däckkille. Och två av de där däcken, det var bakelit på riktigt. Ja, 80-talsdäck förmodligen. Mm. Vi är inte riktigt 100, men de är stämplad med en 4. Så det kan vara 84 eller 94. Ja. Vilket betyder att de har stått ute ett tag. Det är nästan 20 år. Ja, jag skulle nästan tippa på att det är 84. De körde ju knappt med de här efter 70-talet. Den kanske körde lite då på 80-talet där, om man säger. Sen blev det inte mer. Den här blev ju omodern på 80-talet där. Mm. Så jag kan tänka mig att det är 84 och sen blev det inte så mycket kört. Sen blev den undanstoppad. Om man ser på däcken att de har inte rullat mycket eller? Nej, inte alls mycket. Jag har ju börjat här lite. Bland annat då stötdämparna fram. De har plockat isär och polerat upp. För det här är ju kromad aluminium. Jag trodde det var ren aluminium, men det är kromat. Och sen har jag målat om fjädrarna och kollat upp dem. Prövat dem så de verkligen är hela också. Men de är jättefriska så det är inga problem med dem. Och det här är ju bakstötdämparna. Det är lite ytrost här. De har inte putsat av än. Och de är justerbara här. De är ju nästan som nya. Och det ser man ju även på gummit här nere. Hade de här varit dåliga då hade det här gummit gett med sig. Men här finns ju ingenting. Så de här har inte gått mycket. De kan ha förmodligen varit bytta och sen ställdes den undan. Sen har jag även då gått igenom bromsoken. De har plockat isär helt och hållet, blästrat och sen lackerat dem då i en värmefast färg. Och sen fick jag inte tag i rätt bromsbacke så här fick jag köpa bromsbacke som hade en större storlek så jag har fått slipa ner dem så de passar. Men de glider ju lätt här nu och passar. Även om de här kolvarna som sitter här inne har ju satt i svarven och putsat av dem ordentligt så att de är fria ifrån på och sådär. Man tar ju ingenting på material utan det är mer att göra dem släta och fina. De var väldigt fina invändigt, det var bara på utsidan där det hade tagit stryk. Så alla de här packningarna som sitter inne i gick att återanvända. Det fanns inga sprickor, ingenting. Så att man rengör ju, sen häver man i eller pensla i sån fett, renoveringsfett, för just bromsok. Och det är ju, då tätar det lite bättre och lägger sig till rätta. Kolvarna går lätt och fint med dem. Jag har numrerat dem här, så det är bakhjulet och de två på framhjulet. Och här är då ett fäste för framhjulet. Det är rengjort och snyggat upp. Sen skivorna var ju väldigt rostiga. Här är ju bakskivan. Till bakhjulet då. Den har svarvat av lite och sen slipat till. Målat lite här så att det inte ska börja rosta. Men det rostade direkt så fort det kom lite fukt på så började de rosta. Frambromsen däremot har inte behövt svarva någonting. Jag tyckte han var väldigt slät och fin. Det är lite på här men det gör ingenting. Och den är ju då blästad och sen målad. Det är inte så rosta. Sen har vi då även tagit den däcket då från den. Fälgen då till sidovagnen där. Så den här den ska bara klarlackas nu med en särskild klarlack som man har typ till generatorer och sånt. Och det är ju mest för att man inte ska få en oxid på dem. Det syns knappt inte att den är klarlackad då, utan det blir den här nyansen på den. Jag tycker det är rätt så snyggt faktiskt. Bromsen här bak är ju en trumma. Nu har jag tänkt att kunna använda detta. Jag har hittat en bromsskiva. Som passar inuti den fälgen. Så den här kommer jag förmodligen svarva ner så jag får denna som ett nav istället. Då kan jag skruva fast den skivan så den hamnar här ute. Och sen ett lite mindre bromsok som jag fäster här. Det får inte vara för stort, det måste vara mindre än dem.
För annars så kommer det hjulet att låsa sig direkt när jag bromsar eftersom det är så liten diameter på det. Där får man tänka sig för lite. Det går även att sätta dit en bromsregulator, men jag tycker det blir lite för mycket grejer att hålla reda på då. Så det kommer nog lösa sig. Och sen den har vi nog tittat på, det är en av de skolorna man ska ha knäna i sen. Får man ju bocka. Jag har ju valt lite tjockare plåt och den är svår att valsa. Så den här bockar man i bockmaskinen i små bockningar. Det här kommer ju inte synas sen, för det kommer ju vara värderat. Och sen snittar man ju här. Och sen bockar man upp det och svetsar. Nu ska ju det här slipas ner sen så det blir slätt. Och sen blir det ett par avlånga hål så att man kan justera den i den ledden. Höjden kommer bli fast. Jag kommer flytta upp dem lite grann så att man har lite att gå på där. Så nu är det väl egentligen bara om jag ska ta den kardanen och navet där bak och den här plattan. Sen kan jag lackera ramen. Det kommer jag inte göra någon stor deal av, utan slipa den lite slät och sen på med en svart färg på. Det här är ju en resemaskin. Det ska inte vara någon riktig utställning, sa vi på det viset. Sen har jag då hjulen som jag börjat med lite. Nu är det hjul igen. Här har vi bakfälgen. Eller bakhjulet. Det ser man ju här. Här sitter ju den här kardanklumpen. Original så hade ju denna en bromstrumma här. Men nu sitter det ju en distans, sen sitter ju skivan en bit ut här. Så det är ju inga konstigheter. Innan man börjar på med någonting så kollar man ju upp. Man sätter upp hjulet och snurrar det så man ser att fälgen är någorlunda hel. Så den inte är skadad. De kan ju ha kört emot någon stenkant eller någonting. För det kan ställa till det sen när du väl ska eka om den. För du begriper ingenting. Vad fan blir det inte bra för? Utan det slår ju. Ja, då är det för att fälgen har fått sin riktig smäll. Och snurrar den, då ser man ju om fälgen är sån här eller sån. Då vet man ju att ja, men den här är skadad, så kanske man ska rikta den innan man sätter dit eka och börjar på. Men det viktigaste är ju när man börjar där, då måste man ju veta hur sitter navet i förhållande till fälgen. För den kan ju, beroende på hur du justerar, så kan du få navet att flytta sig sidled. Så då får man mäta. Och då, det behöver inte bara på hundradels millimeter, men man lägger en rätskiva så. Sen mäter man dit. Kolla. Det är 5 millimeter. Och det är 5 millimeter där också då. Sen vänder man på fälgen så. Och här ser man ju då att på den andra sidan sticker det ut. Ja, då får man ju sätta den, så mäter man det istället. Hur mycket ska den sticka ut? Ja, det är ungefär 5 mm där med, eller 7. Och då skriver man ju bara ner det. En enkel skiss här. Till exempel då att den 4 mm där och 4 mm ut. Det är bara en enkel skiss som man har något att gå på. Sen när man har gjort det, då tar man helt enkelt bara en kap. Och kapa av allihopa de här. Men, det glömde jag säga, innan det så ta gärna ett kort på hur ekarna sitter. Många gånger kan man inte sätta dem fel, men det kan vara bra att veta från början. Är ju vilken ordning. Ska man ta den eken först eller den eken först? I det här skedet var det lite svårt, för att den här navet, då satt det en 19-tums fälg. Och då är ekrarna mycket, mycket längre. De är ju så här långa. Men i och med att fälgen blir kortare eller mindre och mindre, så kommer de här närmare och närmare varandra. Så de ligger på varandra. Och trycker. Om man tänker sig att du har en där och en där, så trycker de på varandra så de är lite böjda så. Så det är inte optimalt på det viset. Så jag har en fälg då som jag ekat upp. Men för att få dit de nya ekarna, då ser man ju det. Där ligger de emot.
Så den är ju lite bågformad. Så det gick ju inte att få in den emot den. Så fick jag göra ett specialverktyg. Så man slipar ur det. Så att man får in eken. Satte den så, så kunde man skjuta in det här mutterstycket där då. För annars hade jag inte den, ja då hamnade ju eken ända här ute. Det gick liksom inte att trycka med fingret, utan då var jag tvungen att använda den. Och så bänder man lite försiktigt och så skjuter man in muttern. Men det gick. Och sen plockar man isär allting, blästra och gör i ordning, putsa upp fälgen då. Så då kommer vi till det stadiet när vi har fått dit ekarna. Så här har vi då gjort i ordning. Navet här är blästrat. Här sitter det små mässings, ja, jag vet inte vad man ska kalla det, brickor eller någonting. Original på BMW så har de här ekarna som små taggar ut som ska in i den här brickan och låsa. För när du skruvar här så snurrar ju eken annars. Men det går inte att få tag i så korta ekar med de små tapparna. Så det här är vanliga släta huvuden. Så då har jag försänkt alla de här så att jag får ner eken lite grann, för det såg jättekonstigt ut när den låg här uppe på toppen. Så nu har jag försänkt hålen så att eken kommer ner lite. Och sen har jag då börjat på. Man börjar ju sätta dit allihopa. Man sträcker upp dem. Man kan ju kolla lite här på hur mycket gänga man har här. Så att det är ungefär lika mycket på allihopa. Här har jag då gjort en specialnyckel. Det här är egentligen en sexa. Men de här är fem och en halv kan man väl säga. Så då har jag fått knacka ihop den lite grann och sen filat upp så jag har fått perfekt passform här. För att den är lite glapp nu, men jag har använt den ganska mycket så att då blir det glapp. Men den fungerar väldigt bra. Den värsta fienden är ju om man skulle dra någon för hårt så att gängorna förstörs eller att eken går av helt enkelt. Det kan ju hända. De här är ju spända ganska så hårt i jämförelse med normalt sett när du har så här långa. De går inte spända för de sträcker sig bara hela tiden. De här får en sträcka lite hårdare och det är oftast med att de är så vinklade. Ju längre eker du har, ju rakare blir de ju ut så här. Så den här hamnar ju här kan man ju säga. Istället för det. Och då behöver de vara lite mer spända. Det lättaste sättet är ju att man sträcker upp dem så att du får en viss klang i dem. Då märker man ju att de är spända då om man säger. Ett bra sätt är ju att man snurrar, håller emot den. Då hör man att det är ungefär samma klang. Hade någon av de här varit inte åtdragen så att säga, då hade man hört att det blir en annan tonart. Och det är likadant man drar på andra sidan. Så. För de här de fungerar ju som en stämgaffel. Om du slår till här så får du en ton. Och den ska ju vara lika runt om. Likadant en sak som är väldigt viktig, det är att man tar någon typ av smörjmedel. Det här är ju rätt bra smörjmedel som är för vantskruva, rostfritt då. För en del ekrar är ju rostfria. Och är det då så att du börjar skruva för mycket på de här skruvarna, då är det väldigt lätt att det nyper eller skär. Och då är det bara att kapa det i en eken och börja om. Sätta lite ny. Det här är kromade ekrar så det är lite lättare. Men smörjer man gängan plus den ytan här som den muttern ligger emot, så blir allting mycket lättare. Så det är en billig investering när man håller på med detta. Och när man väl har spänt upp dem lite grann, då kan man börja snurra. Och då brukar jag börja med den ledden. Nu ser man ju lite på den här fälgen, och det märkte jag ju innan jag började på, att den har varit med och fått mycket stryk. Så man tyckte ju att han slog rätt så mycket, men det är den här kanten här som är lite deformerad. Så jag har riktat den lite grann innan jag satt ihop den. Men
man får inte förvilla sig just på den, utan det absolut bästa är att man mäter på insidan här. För det är där det är viktigast. Det är där däcket ska ligga emot sen. Så jag brukar rigga upp då och ha en ställning så att man kan ha någonting som ligger emot och så snurrar man runt det eller det. Nu håller jag ju för hand här då, men du förstår vad jag menar. Den leden är ju lättare. Sätt en tejp där. Och sen snurrar man. Och sen håller du en tuschpenna emot. På de här ställena där det inte är någon tusch, då, där kan man mäta lite. Och du kommer aldrig få ett helt streck här, för att en fälg är alltid lite granna. Eftersom du har fyra stycken ekar som sitter i en klump. Då har du fyra där. Då får man alltid ett mellanrum här. Som blir lite svacka. Så där får man vara lite försiktig och känna sig för. Men den här, den är färdig. Även om man tycker att det kanske slår lite. Men det är att den är lite deformerad i kanten. Och så här. Tittar man så här, då ligger den jättestadigt. Man kan se det lite så här med att det viktigaste är ju den ledden. För slår den för mycket där, då får du obalans. Då märker du att det börjar hoppa och skutta. Och det är svårt att balansera dem också. Så även om du balanserar däcket så får du en ojämnhet i det, i och med att det inte är centrerat. Slå det lite grann i den ledden. Nu pratar vi millimeter då. Det kommer du aldrig märka. Har du breda däck så märker du det. Men de här smala fälgarna, du kommer aldrig märka det. På någon, kanske om du kör 250 km. Men där kommer vi aldrig hamna med den här, det kan jag garantera. Så det här är fullt acceptabelt. Det kommer funka jättebra. Skulle man varit riktigt bra så skulle man köpt nya fälgar. Men nej, jag tycker det är roligt att kunna fixa till originalet så att säga, som man suttit på. Och hur lång tid tar det här att göra då? Ja, minst en kväll. Om vi säger 5 timmar. Från det att nu har jag ju liksom renoverat och blästat de här med, men om man säger att du kapar den ekarna, du sätter dit nya, du sätter dig ner och så kör du runt 4 till 5 timmar får jag räkna med. Det beror lite på hur noga man är, men vill man att det ska bli bra då ska det ta tid. Så det här är nu bara att sätta på ett däck, skruva dit bromsskivor, sen är det färdigt. Ja, men då får vi fortsätta helt enkelt i nästa avsnitt. Ja, precis. Nej, det är bara att köra på. Får vi säga på återseende då? Ja. Hej på det. Hej.